Så då, varmt välkomna till ett nytt avsnitt av Jakt. Idag ska vi ut och jaga lite vildsvin i spannmålen. Testa lite nya produkter av Pulsar. Jag hade möjligheten att åka ut och skjuta in den här igår på lite kort varsel, men det gick bra. Innan dess så ska vi ta och käka en riktigt god korv. För som Totti säger, man ska inte jaga hungrig. Jag kommer ut i spannmålen. Ja, vi har precis kommit ut i spannmålen och skulle precis säga några välvalda ord. Och sen inser vi att vi står i princip mitt i en grisflock. Vi har en gris som står där och ett helt gäng som står inne i holmen här och håller på för ett jäkla liv. Titta, här kommer de. Försöka hitta någon som är skjutbar. Vi har varit lite överrumplade, kan man lugnt säga. De kommer ju rakt mot oss på 35-40 meter. Jag vet att det är ganska tätt där, men storleksmässigt så ser de väldigt bra ut. Ja, det är full rock'n'roll här inne. Det är ett stort gäng. Jag tror att de är på väg ut igen. Vinden ligger helt perfekt. Även för alla myggor, för vi glömde termocellen. Visst är det skönt, Viktor? En, två, tre, fyra. Jaha, här kan man snacka om att bli överrumplad, eller vad man ska säga. Jag skulle precis komma ut och snacka lite om att vi står mitt i spannmålen och kommer vi i princip rakt in i en grisflock på 30 meter. Så vi hinner inte ta så mycket snack, men jag har stått och kollat på dem ett tag. Några som var större och några som var mindre. De stod liksom lite i en svacka, så jag väntade på att få ett läge när de gick av i kanten på fältet. Det gick bra, tror jag. Vi går in och kollar. Se om vi hittar något. Här har vi blod i alla fall. Här är blod. Blod. Här är blod.
Det börjar till och med lukta gris här så nu... Det gick ju bra det här. Det är väl en 40-45 kilos gris. En utav de mindre i gruppen. Det var några som var större, jag kommer säkert se på filmen. De här var ju precis så att de nådde över gränsen på vetet. Så perfekt avskjutningsgris. Det gick ju kanon det där. Var ute och smaskade i vetet för fullt. Kul! Nu vill bara börja släppa ut. Vilka kvällar. Det här är helt fantastiskt. 16-17 grader. Halvmåne. Mjölkmoget. Grisar i spannmålen. Kan inte bli bättre. Det här är ett fantastiskt hjälpmedel. Det hjälper henne och framförallt hitta grisarna. För det är enorma områden som man smyger i. Vetefälten här det är många hektar. Vetet är väldigt tätt. Det är bitvis väldigt högt också. Men det här hjälper en att verkligen ha koll. Utöver att titta om det rör sig i stråna runt omkring. Men när vetet är tätt och lågt så rör sig inte vetet lika mycket om det är smått runt omkring. Så det är svårare att upptäcka. Men den här hittar i minsta lilla värmesignaturer. Så står man och tittar och kollar och ser efter de smått runt omkring. Så det är betydligt lättare. Sen är det ju så att man vill inte stå och vifta med bössan bara för att man har ett termiskt sikte på. Utan det tar du ju upp när du väl har hittat gruppen. Utan det här är ju som en perfekt liten spot där sveper av stora områden. Så bössan får hänga på axeln fram till dess. Det har varit en del skador i det här området. Speciellt på de här höjderna som vi står i. Det här har ju blivit mjölkmoget mycket snabbare. Det är liksom lite sandbotten så då går det i mjölken mycket fortare. Så det har gått ganska hårt åt här. Så vi ska se om vi hittar på någon grupp eller någon gris i det här området. Vi smyger runt mellan holmarna. Snart börjar det bli lite för mörkt för att filma med kameran här nere. Men som tur är så har ju Viktor en Pulsar Merger, en Bino som han kommer filma mig lite med. Och eventuellt några grisar om vi hittar några fler. Men det tror jag. Nej du, här var det lugnt. Vi får fortsätta knalla. Någonstans är de. Ganska gott om grisar ute. Ja, det är lite svårt att sätta ord på det här, men det är ju helt fantastiskt att vara ute sådana här sommarkvällar. Smyga runt. Det är väl bara enda som förstör. Det är myggen. Men som tur är så har jag den här termocellen med. Den har räddat en många gånger. Men den är lite besvärlig när det blåser. För då försvinner skyddet iväg. Så rör ni. Då har vi hittat på lite mer gris. Står ungefär 150 meter ner. Det här är en sån här svacka som det nästan alltid står en gris på i början. När det
går in i mjölkmoget. För solen ligger på väldigt mycket. Det går i mjölk först där. Så det här brukar vara ett känt ställe. Så vi ska gå ner och titta vad det är för grisar. Jag ser 4 olika grisar. Men väldigt svårt att avgöra. Jag tycker att de sticker upp en hel del ovanför vetet. Så det här är stora grisar. Jag tror att vi kan ha lite problem med vinden här. Jag hade trott att de skulle vara mer åt vänster. Men nu ska vi gå in och kolla. Ska vi lyckas komma ut och eventuellt ta ett skott så måste vi komma ut framför dem och skjuta neråt. Vi kan inte gå ner längre ner i svackan, vilket gör det problematiskt. För att går vi längre ut och skjuter neråt, då kommer de även få vind utav oss. Där vi står nu så har de inte vind. Den ligger liksom vid sidan av dem. Så den här kan bli knepig. Men vi ska ställa oss här på hörnet och komma upp lite och se ifall det är någon mer rörelse runt omkring med hjälp av de här. Jag ser 4 grisar, men jag har ingen aning om vad som är runt omkring dem. Det är alldeles för tätt där nere och jag vet inte hur högt vetet är, så det är jättesvårt att avgöra vad det är för storlek på dem. Jag ska se om vi kan försöka hitta ett sprutspår här nere så vi kan se dem i. När de passerar sprutspåret har man en möjlighet att se när de passerar vad som kommer efter, om det kommer något efter eller inte. Nu kan det dröja en god stund innan småttingarna passerar. Som sagt, jag tar hellre god tid på mig i spannmålen för det är faktiskt en riktigt knepig jakt med tanke på att det är svårt att se om det är smått med. Så det är bara att ta god tid på sig. Möjligt för mig att skjuta åt det där hållet. Jag har en massa kåkar där bakom. Nu är det väldigt långt bort men det spelar absolut ingen roll. Så enda planen är att gå ut ovanför dem för att kunna få ner vinkeln. Men det betyder att vi kommer lägga vind på dem. Så det här blir svårt. Man hör det tydligt när de står och smaskar. Nu har de märkt oss. De har ju koll på oss, men de vill ändå inte dra. Ja du, filma när de går upp i skogen här ska vi se när de kommer upp på öppna fältet. Vi ser om det är något i släptåg bakom. 1, 2, 3, 4. Ja, och titta, ser du? En massa smått runt fötterna på dem. Ja, som sagt. Ta god tid på er i spannmålen. Det är svårt när det är så här tätt. Stå heller för länge. I det här fallet så hade jag ändå inte kunnat skjutit för jag har ingen kulfång. Men nu visade det sig att vi skrämde av dem för jag hade en dålig magkänsla kring dem storleksmässigt. Att det skulle vara någonting mer runt omkring. Vi har inte ens sett att det har rört sig i vetet, vilket är intressant.
När vetet är så pass lågt så blir det mer styvt, vilket gör att det syns inte lika mycket. Det svajar inte lika mycket runt omkring grisarna. Men nu när vi skrämde av dem, när de fick vind, och såg man när de sprang upp i skogen, massa smått efter sig. Och med den storleken och urskilja vem det är som är förande. Ja, den är knepig. Så som sagt, stå länge, stå och titta, lyssna. Men det är bra, nu fick vi av dem från fältet i alla fall. Och då har vi gjort någon nytta. Förhoppningsvis har de lärt sig att de inte kommer tillbaka ikväll i alla fall. Vi får se om de är tillbaka imorgon. Jaha. Klockan har blivit 1. Jag tror att det är dags att börja avrunda den här kvällen faktiskt. Det finns garanterat mer gris kvar ute, men det är stora områden att gå över och börjar känna mig lite mör i benen faktiskt. Är ni intresserade av de här prylarna vi har använt idag? Idag har vi använt Pulsars grejer som är lite top of the line. Så finns allting på Price Runner som vanligt. Och där har vi även listat massa andra grejer i termisk och digital night vision väg. Så är ni nyfikna på att gå in, titta, så kika på länken nedanför. Och hoppas ni har gillat avsnittet. Tack för idag.